Rör på er nu då. Hallå. Åh, Hilda. Hugo. Åh. Hilda. Åh. Hilda. Åh gud vad ni är fina. Är de inte underbara? Jo. Hallå. Hilda. Hur kan man tycka de här är äckliga? Nej, jag förstår inte det heller. Och vi kramar dem. Det är ju världens vackraste djur. Ja.